ser ingenting upp där. Det är uppe en kulle och det är jäkligt svårt att se när man åker in här. Om vi hamnar i någon sammandrabbning, då hoppar vi alla ut. Jag kommer stanna bilen, så hoppar vi ut. Jag kommer skjuta en massa. Jag kommer kissa på mig. Ja, men då vet vi alla vad vi gör. Det är en lodge, den kan vi spränga. Men det är en radio här också. Fuck, har jag fastnat? En radio. Okej, okay, ut. Kan vi stanna biljäveln då? Tack över backen då. De är norrut, över krönet. Var det M-Ruffen då? 330. Jag drar granat. Fick vi ner radion? Ja. Räder. Ja, gott. Inför. En mer kämpad. Bra jobbat. Tror du var en till som kom undan här? Norr i sänkan är de ja, två. De krönar också. Erik, och det är en springer ner mot oss på vänster sida. Västerut, ja. Vänster, kolla vänster, västerut. Jävlar, nu är det fan trångt. Ja, på marken, exakt på marken är den. Lead out. Fan, jag är nere. Oh, jag är också nere, fan. Jag är på väg att rensa. Jag fick upp en rally, är det någon som lever? Jag lever. Yes. Ja, det är bara du, okej. Okay. Shit. Jag lever också. Jag är död, de är högre än bilen också. Den är på bleed out. Skydda den. Ja, jag försöker, men det är... Fick han. Det känns som att jag är omringad. Du är omringad. Får vi ner radio så är det värt. Du har fått här. Kommer av. Fick den? Fick en. Nice, okej. Okay. Fick en. Nice. Jag täcker dig. Oh, fuck, jag är ju. Nej, då går jag ner. Parter rolkar här. We got the radio on bleed out just south of your squad 7. They're about to rebuild it. Marker is accurate. Lyssna på den där engagement. Det var lite som i Star Wars när de hör alla skeppen sprängs liksom, sitter och lyssnar på hur det går i fighten. Är alla där nere eller? Ja, vi gick sönder. Jaha, jag sprang dit också. Spinning. Vänta Robert, du ska springa dit. Vi ska ligga lågt. Det finns smurfar här. Och en smurf. Det är blåa. Jaha, of course. Yes. Smurfar, blåbär. Gargamel. Han är ju dock inte blå. It doesn't work. Fan, vi hade ju friendlies jättenära. Vad meningslöst det känns. När vi dog för några minuter sedan så var de ju inte jättenära. Nej, men de bara, nu är spånen tigget. Oh, nice, okej, okay. Jag spånar i mig. Jag spånar också det. Okej, då har vi två tigrar och vi kör 5-4 när vi ska åka. Jag dog av ett fordon öster om Amo Hill. Jag såg inte vad det var. Vi har en latt uppe där va? Ja, det var jag som var en jag letade efter vad fan det var jag hörde och sen så plötsligt så dog jag. Lippe, du jag trodde det var smurr. Nej, vi har inte satt upp någon fire till det. Okay, vi jag trodde plats. Det var smurfar först. Det var inte smurfar. De är här, på radion. Bubbelbum, rör dig söderut, skydda Moomarker. Felix, du med. Tiger nummer 2, Robert. Åk tillbaka samma väg du kom och tillbaks upp där för höjden. All right. Vi ska också dit uppe. Ja. Nu har vi fan två tigers. Du skulle bara fortsatt springa som om du var en av dem. Ja, exakt. Jag la mig ner istället om en. Alltså det blir jäkligt mycket snack. Och det blir jäkligt rörigt. Jäkligt fort när man är lite färs i Discord. Alltså. Ja, det kan man lugnt säga. Alltså det går inte ens att prata i local liksom. Vi har försökt prata i local. Vi bara... Man kom fram och kröp upp i mitt ansikte. Det var nära. Vi får full logic coming in. Can you repeat that squad 5? Vänta här. Can you give us some cover with those two light vehicles? You got it. Vi är ju slaktade vid Amor. Ta den så här, jag ska sätta upp en rally. Kan du... Rally, uppe. Är det in igen eller? Ja, vi ska in, vi ska täcka squad 5. 30 sekunder. Rolka oss på rally. Kontakt, 345. Inne bil. Drivers, alla utom gunners. Han är nere, men det kan... Bra jobbat. Är han krönad på krönet eller?
Ja, han var krönad. En gunner, släna ut deras jävla lodge här. Då får du backa 5 sekunder för att rädda någon som behöver spawna. Okej, spawna på rally. Jag ser inte lodgen, jag skjuter bara granarna. Den är sprängd, den är sprängd. Ja, okej. Sterto, håller du mot B? Ja. Så håller jag lite mera nordväst. Yes. Lastbil! Skjut inte lastbilen! Nu, den är våran. Fan vad rädd han måste ha blivit. Jag tog ett vanligt truck.